Hallå Gamerstute, Smutsen här! Välkommen till ännu en episod av Vilka Spel Släpps I Juli? Ja, det kanske är första gången jag gör juli, men vilka spel släpps den här månaden? Jag är typ en vecka sen som vanligt med de här avsnitten. Jag vet, jag ber om ursäkt. Men ofta så brukar jag inte släppa så feta spel så ofta varje månad, så man missar inte de hetaste spelen om man följer det här, bara så ni vet. Men det finns några spel, jag kommer ta dem i ordning från månad, alltså från dag, dag ett till sista dagen. I juli så får vi se vilka spel som finner er intressanta. Det finns några, några topplir denna månad skulle jag vilja säga, som är värt att hålla utkik på. Det första spelet som jag tycker är värt att nämna släpps den 10 juli Till Playstation 24, Xbox One, Switch och PC, det vill säga nästan alla format förutom Stadia, typ. Ja, oh, Hur som helst, det är Bloodstained, Curse of the Moon 2. Um, detta metroidvania spel som typ ser ut som, ja oh, det ser ut som Castlevania kan man säga. Ish. Fast man springer, ja. Oh. Ni förstår, Metroidvania det är ju det här där man, man springer åt ett håll, man låser upp, kommer inte längre där, man får någon item, så kan man gå åt vänster istället en massa långsträcka. Sen får man någon item där, då kan man gå upp och sen blir det låst där, så får man item. Då kan man komma längre åt höger och så håller man på att korsa runt tvärs överallt. Det är Metrovania. Det här spelet så, tycker jag verkar vara värt att plocka upp. Det ser väldigt intressant ut. Tycker att grafiskt, om man gillar den här retro... Retrografiken så är det definitivt ett spel värt att plocka upp för Bloodstained, första spelet var faktiskt helt okej. Okay. Jag har testat det lite, lite grann. Så. Därför tycker jag att det här spelet kan vara värt att nämna också för er som inte hade koll på att det kom en tvåa här nu. Samma dag, 10 juli, så får racingfansen lite att se fram emot, kan man gott säga. Till Playstation 4, Xbox One, och PC släpps Nascar heat 5. Jag är inget fan av Nascar. Jag kommer ihåg när jag spelade Days of Thunder. Nintendo 8-bitars. Det är ju inte det bästa Nascar-spelet kan jag ju säga. <laughs> inte, på, inte på långa vägar. Så jag misstänker att det här kanske är dåligt, bättre på alla sätt och vis. Ett annat racinglidare emot är F1 2020 som kommer till Playstation 4 Xbox One, PC och även Stadia. Det här är ett spel som är mig mer varmt och kärt om hjärtat. Jag har alltid gillat Formel 1 och nu har jag via satt. Vilket gjorde att jag kunde se premiären av Formel 1 som gick i helgen på vad är Red Bull Racing, bla bla. ja men Österrike där, i alla fall. Så det är väldigt kul att Formel 1 säsongen är igång, det är kul att jag kan följa den och det här har vi då ett spel. Och jag känner nästan att jag är lite sugen på att plocka upp ett F1 spel. Det var näst, förra gången jag spelade ett F1 spel, det var det var länge sen alltså. Liksom så att man kan nöta, liksom lära sig kontrollen och det. Jag funderar på om jag ska göra det faktiskt. Men det sa så racingfantasterna får verkligen någonting den här månaden att göra om man inte är superpicky tju, på vad vara där för racing så har du både Nascar och Formel 1. Ett spel som inte är supernytt, men för PC blir det nytt. 14 fj, fj, juli! Death Stranding! Jag hörde lite blandat om det här. Jag har nyligen plockat upp spelet, jag, fick, jag såg att spelet var nedsatt i pris, jag plockade upp det, har inte spelat en sekund. Men jag har hört att det är liksom lite mixed reviews på de som jag litar på och följer. Och Ja, oh, det är såhär. Oh, för er PS-ägare, kul, kul för er, kul, jättekul för er För att om ni inte har någonting annat att spela så har ni definitivt Death stranding som i alla fall är ett välproducerat spel, men jag har inte så stor koll alls på om det är bra eller dåligt. 17 juli. Vad händer den 17 juli? Två saker! Ja, en av spelet är Nintendos Paper Mario The Origami King. Origami är ju där man har ett typ fyrkantigt papper eller något sånt och så viker man ihop det till olika figurer. Origami. Och Paper Mario har ju existerat... Är det sen 64-tiden, tror jag? Jag tror det. Den är 64, sen har det typ kommit med varje konsol i sig. Det senaste som jag spelade till Wii var inte mycket att hänga i julgran, tyckte jag. Men tydligen, serien har ju sitt lilla following. Det här spelet är någonting som jag på sin höjd plockar upp billigt. Om jag plockar upp det. Men vi vet, spel till Switch, det går inte direkt ner i pris. Ah, inte direkt ner i pris. Sen har vi ett Playstation 4 exklusivt spel och det är det här spelet som är Julis största, största titel om man skulle vilja säga. Ghost of Tsushima. Spelet som jag har sett fram emot väldigt, väldigt mycket. Ända fram tills jag såg... Eh, var, det, var det här? sån hade sin State of Play, bla bla bla. Men när det var Ghost of Tsushima Där man fick, var det en halvtimme eller en timme eller något sånt där. Man fick följa med och förklara spelet. Graf, allting grafiskt hur spelet var. Så är det ju ett renodlat egentligen samurajspel känns det som. Att typ one, one hit kill. Typ. <laughs> så, som, så som det var om man har tittat på de här Akira Kurosawas, de sju samurajerna och, och så vidare. De står där. Och, de... och typ sådär. Ja. Så att jag vet inte. Jag har inte bestämt mig än om jag ska plocka upp det här spelet och spela på en gång eller inte. Det är ju mitt under semestertider. Visst att det blir en semester som är mer hemma. Så jag skulle tro och tro och tro att jag kommer att ha tid till att spela det här spelet ganska fräckt. Men jag vet inte. Det blev lite mixed feelings efter jag sett det där. Va, va ty, ser ni fram emot det här spelet? Gör ni det? Gör ni det? PC-spelarna får ett early actie-spel Vi har förstått det som den 23 juli. Rogue Legacy 2. Har ni inte spelat ettan så var det faktiskt ett roguelike roguelike spel som um, jag gillar det faktiskt. Jag har inte spelat det på min kanal tror jag, eller så gjorde jag någon titt på det. Strunt samma. Det, det är ett spel som att du väljer typ, du, du har en karaktär, du ger dig in, du försöker komma så långt som möjligt. Den dör! Då börjar du med en ny karaktär och så får den ärva några av de erfarenheter. Så till exempel om du hittar någonting med styrka och kör mycket styrka så kan, kan nästa karaktär ärva de DNA-delarna så att den blir starkare om man säger så. Startar starkare från början och så framåt. Så det, det är ett spel som kan bli ganska kul att plocka upp och spela om man får tid till det. Jag har inte så mycket tid till det. Men det är någonting man definitivt eh, kan ha väldigt kul med om man gillar den här genren. Den, den är ju lite speciell de här roguelike eh, genrerna där man... Det är en permadeath men som ärver är sin eh, erfarenhet på. Och den 30 juli, ett spel som jag har nämnt tidigare här. Hellpoint. Kommer ju då till alla format. Playstation 4, Xbox One, Switch, PC, Mac, Linux, inte Stadia. Nej. Spelet är ju... Jag har hört så här. Sci-fi, Souls, Souls-like och allt sånt där. Ja, det ser ungefär ut att vara ungefär som Dark Souls när det kommer till vilket typ av gameplay det är. Men. Allting som finns utom det här spelet så tycker jag att när man är i Boring as hell. Gubben rör sig väldigt långsamt. Det känns inte ut som att det finns något riktigt flyt i spelet. Striderna verkar långsamma och det verkar inte vara någon känsla alls i spelet. Det blir så här, man bara... Utvecklare! Visst att ni är mindre utvecklare. Nu ska jag, nu ska jag fan kolla. Vilka är det som har gjort det här? Cradle Games är det som har gjort det här. Vilka official website Vad har ni gjort i övrigt då? Cradle Games? Ja, det var bara en länk till det spelets hemsida tyvärr. Men jag kan, från det jag sett och det är min erfarenhet av spel så är det här ingenting jag värt att se fram emot eller något sånt där. Kanske om man är helt såld på Souls-like-gameplay-aktigt. Men jag skulle inte överhuvudtaget lägga pengar på det här spelet. Jag, jag skulle bara låta det passera förbi i historien för det kommer med mycket, mycket mer intressanta spel som är liknande Souls. Game liksom. Alltså det finns så mycket souls like spel nu för tiden. Så jag skulle rekommendera att hålla ut och eh, vänta in ett bättre spel kort och gott. Ja det var som fanns så erbjuda den här månaden. Det var ju lite blandat, gott och blandat. Ghost of Tsushima till PS4 stora titeln. Vi har ju Paper Mario till Switch som är en stor titel. PC fick Death Stranding om man ska säga en stor titel och sen lite racingspel och det och sen var det lite smalare titlar kors och tvärs så att det finns verkligen någonting för alla den här månaden skulle jag säga och juli brukar vara en månad som det kan finnas ett eller två stora spel släpp i. Det brukar vara liksom första kvartalet, av ja, första fyra månaderna och sen dör det fram till juli och sen augusti kan vara någonting ibland och sen dör det ut mot eh, egentligen oktober, november, december om man säger det. Är ungefär så det ser ut på ett år. Ingen vill ju missa julhandeln. Så vad ser ni fram emot den här månad? Har ni koll på något spel som jag tycker har missat eller inte nämnt? Så får ni gärna skriva det i kommentaren nedanför. Subscribe om ni sett så här långt. Då är det någonting ni gillar så missar ni inte nästa månad som jag försöker göra. Släppa innan Augustibergar. Hur som helst, nu, nu går jag och lägger mig. Klockan är mycket. Game on.